På något sätt så måste jag skriva om den här lösningen för att jag ska kunna lösa den. Så då tar jag fram mina potenslagar som ser ut sådär. Och så sen så tittar jag hur kan jag skriva om den här? Och då är det så här att för att kunna lösa den här så måste jag ha samma baser. Det skulle vara jättebra. Och fyra det är ju detsamma som 2 i kvadrat. Så då kan jag skriva om vänster sidan som 2 upphöjt till 2 inom parentes upphöjt till x. Och då kan jag använda mig av den här räknelagen. Som säger det att det där är detsamma som 2 upphöjt till 2x. så så 4 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 4x plus 5. Det kan jag skriva om som 2 upphöjt till 2x är lika med 2 upphöjt till 4x plus 5. Och Om den här likheten då ska gälla så måste exponenterna vara lika stora eftersom basen är lika stor. Så här måste 2x vara lika med 4x plus 5. Så det jag gör här då det är att jag subtraherar 2 x på båda sidor Så får jag att 0 är lika med 2x plus 5. Sedan subtraherar jag 5 på båda sidor Så får jag minus 5 är lika med 2 stycken x. Och så dividerar jag med 2 på båda sidor. Så får jag minus 5 halva är lika med x. Och jag skriver då mitt svar. svar x är lika med minus 5 halva. Om jag inte trivs att skriva det här i bråkform så är fem halva det är ju samma som att skriva x är lika med minus 2,5. Om jag vill skriva det i decimalform.